Jag hade kommit hem från skolan. Jag pratade i telefon med en kompis. Vad han skulle göra när han kom hem, om vi skulle vara, om vi skulle gå ut och chilla någon gång. Jag skulle bara gå ut och hämta posten. Jag gick ut, men jag glömde att stänga dörren. När jag kom in i lägenheten satt jag mig på min säng. Men plötsligt så tappade jag telefonen. Fan, tänkte jag också. För den hamnade under sängen. Jag böjde mig ner för att ta telefonen. Men jag var tvungen att gå ner på knä för att nå den. Men under sängen så såg jag en person. Han smög sig nog in i lägenheten medan jag var ute och hämtade posten. Han låg med ryggen mot mig så jag kunde inte se vem han var. Men han kunde inte se mig. Jag plockade upp telefonen och sa, jag bara tappade telefonen. Jag ska bara gå in och duscha, jag ringer dig sen. Okej, sa han och la på därefter. Jag gick in i badrummet, satt på duschen och låste så ljudlöst som möjligt. Jag hoppade ut genom fönstret och jag bodde ändå på första våningen så det var bara 2,5 meter till marken. Jag hoppade ut genom fönstret och ringde polisen och min kompis att de skulle komma så fort de kan. Min kompis kom efter 2 minuter efter jag hade ringt han. Därefter kom polisen. 2 poliser gick in och undersökte lägenheten medan en av dem tröstade mig. Polisen sa att jag kanske inte var med Lin om jag inte hoppade ut genom fönstret och ringde dem. Ut kom de 2 poliserna med en man. Han såg ut att vara galen man. Och han såg ut att vara hemlös. Polisen sa att han hade väntat utanför min badrumsdörr med en kökskniv. Han hade väntat på att jag skulle gå ut. Den galna mannen åkte till polisstationen direkt. Jag gick in i lägenheten och jag låste dörren. Tack så mycket för att ni har lyssnat och kollat. Vi syns imorgon. När det kommer en annan video. När jag kanske spelar eller något. Hej då!